I denna filmen ska vi studera derivatans graf. Nu har jag först en andra grads funktion. Här ser vi den parabeln. Om jag nu har formeln så kan jag ju derivera den. Och vad händer när jag deriverar en andra grads funktion? Denna derivatorn blir 2x minus 4. Ja, då blir ju derivatorn en linjär funktion. Vi tittar på hur den ser ut. Det blir ju en rät linje med en positiv lutning 2 och skärningspunkt med y-axeln på minus 4. Så här ser grafen till derivatan ut nu då. Och detta inträffar ju alltid. Har jag en andra grads funktion så kommer derivatan att bli en linjär funktion. För när jag deriverar sjunker ju alltid gradtalet. Så egentligen hade jag i detta fallet kunnat förutsäga, om jag bara hade sett den här kurvan, andra grads parabeln, så hade jag kunnat förutsäga att derivatans graf kommer att se ut någonting sånt här. Så vi försöker låtsas att vi inte har sett de här funktionerna nu. Vi tar bort dem. Nu tittar jag bara på min röda funktionskurva här och försöker förutsäga hur derivatans graf ska komma att se ut. Och då tänker jag att min funktionskurva har en extrempunkt när x är lika med 2. Och hur är det med derivatan när jag befinner mig i en extrempunkt? Jo, då är jag helt säker på att här är ju derivatan 0. Så då skulle jag kunna förutsäga då att derivatans graf måste skära x-axeln och vara 0 när x är 2. För där finns det en extrempunkt. Hur ser det ut innan extrempunkten då? Då avtar ju den här funktionen. Hur är det med derivatan när en funktion avtar? Jo, då är ju alltid derivatan negativ. Överallt på kurvan till vänster om den här extrempunkten så kommer ju derivatan att vara negativ. Kurvan har en negativ lutning. Och hur blir det då med derivatan? Ja, då har ju derivatan har ju ett negativt värde. Så hur ska min derivatafunktion se ut då? Jo, då ska derivatafunktionen ha negativa värden. Och då har ju denna. Här, nu skriver jag bara så här tror jag. Här antar derivatan negativa värden. Hur är det istället efter den här extrempunkten då? Jo, då växer ju själva funktionskurvan och överallt då är ju derivatan positiv. Lutningen är positiv och då ska derivatans graf anta positiva värden. Positiva värden överallt efter extrempunkten då derivatan var 0. Här har jag positiva värden på derivatan. Så jag hade kunnat förutsäga att kurvan eller linjen hade den här grundformen. Däremot hade jag inte kunnat förutsäga precis hur brant den var. Den hade ju lika bra kanske kunnat se ut så eller så. Men den hade inte kunnat se ut så. Den måste anta negativa värden
från början innan jag når den här extrempunkten där derivatan skulle vara 0. Och den ska anta positiva värde efter. Så den här röda linjen hade inte varit aktuell. Den tar vi bort igen. Men har jag inte min formel så kan jag inte säga vilken av de här linjerna precis det ska vara. Det enda jag kan säga är att den punkten vet jag säkert och jag vet att linjen kommer att stiga upp. Derivatan kommer att ha negativa värden innan extrempunkten och positiva värden efter. Då ska vi se om vi kan tänka på andra hållet då. Säg att vi har fått derivatans graf. Kan jag då säga och förutsäga att min funktion kommer att se ut någonting sånt här? Då får jag tänka på andra hållet nu då. Vad kan jag läsa ut ifrån den här derivatagrafen då? Jo, jag kan ju läsa ut att derivatan har ett nollställe här. Och då kan jag vara säker på att här har funktionen en extrempunkt. Så någonstans där x är lika med 2 så kommer funktionsgrafen att ha en extrempunkt. Däremot kommer jag inte kunna säga var den ligger. Men den kommer att ligga på den här linjen x är lika med 2. För när x är lika med 2 så ska funktionen ha en extrempunkt. Det kan jag läsa av i derivatans graf. Kan jag sedan läsa av vilken typ av extrempunkt det är? Ja, det kan jag, för då får jag titta på derivatans tecken. Innan jag kommer fram till den här extrempunkten så antar derivatan hela tiden negativa värden här. Och efter extrempunkten då är jag uppe på positiva värden. Här är derivatan hela tiden positiv. Då kan jag läsa av att min extrempunkt har teckenväxlingen 0 när x är 2. Innan 0 så är derivatan negativ. Efter så är den positiv. Och vad innebär det för funktionen då? Jo, det innebär ju att min funktion avtar före, växer efter. Så då kan jag vara säker på att den här funktionskurvan kommer att ha en minimipunkt om funktionen har den här derivatan. Så jag kan förutsäga att det kommer att finnas en minimipunkt och att den kommer att ligga på den här linjen. Men jag kan inte förutsäga exakt var den ligger. Den skulle lika bra ha kunnat ligga här nere eller här uppe. Och jag kan kanske heller inte förutsätta, åtminstone inte om jag inte har några bra skalor här så jag kan räkna mig fram baklänges, så kan jag inte heller förutsäga om den kanske är smal och brant eller vid och flack. Men jag kan förutsäga att det blir en andra grads funktion om derivatan är en linjär funktion. Och jag kan förutsätta på vilket x-värde extrempunkten ligger. Och jag kan förutsäga om det är en minimi- eller maximipunkt med hjälp av att studera teckenväxlingen på derivatan. Då ska vi försöka göra samma sak nu med en tredje grads funktion. Den kan ju se ut någonting i den här stilen. Och vad händer när jag deriverar en tredje grads funktion? Jo, då kommer gradtalet att sjunka ett steg. Jag kommer i detta fallet att få derivatan minus 3x upphöjt till 2 plus 6x.
Och då blir ju derivatan en andra grads funktion. Så då kommer min derivatagraf att bli en parabel. Och vi ska se hur den ser ut. Här kommer den här andra grads funktionen då. Derivatans graf. Den har en negativ x upphöjt till 2-term, så den kommer att ha en maximipunkt. Och den kommer i detta fallet att se ut exakt så här. För nu hade jag ju funktionsformeln så jag kunde derivera och få derivataformeln. Men nu ska vi se på samma sätt som vi gjorde innan, om jag kan förutsäga hur derivatagrafen kommer att se ut om jag ser min funktionskurva och också gå baklänges då sen. Om jag kan förutsäga hur funktionskurvan kommer att se ut utifrån att jag ser derivatans graf. Och då har vi ju inga formler utan då plockar vi bort dem. Då antar vi att vi får se den här tredjegradsfunktionen. Och vår uppgift är att förutsäga ungefär hur derivatans graf kommer att se ut. Och i funktionskurvan så ser jag att det finns två extrempunkter. I bägge de extrempunkterna där är jag säker på att derivatan är 0. Och det innebär att jag kan förutsäga att derivatans graf kommer att ha två nollställe. Derivatan kommer att vara 0 dels här där x är 0. Sen kommer derivatan att vara 0 när x är 2. Och vad händer mellan de här två extrempunkterna då? Ja, innan jag kommer ner till den extrempunkten så är ju derivatan överallt negativ. För kurvan avtar ju här. Efter extrempunkten där växer kurvan så där kommer derivatan att vara positiv. Och efter den andra extrempunkten sen så avtar funktionen igen och då kommer derivatan att vara negativ. Så då betyder detta att innan jag kommer till x 0 då kommer derivatan att ha negativa värden. Då kommer derivatans graf att befinna sig under x-axeln och anta negativa värden fram till hit. Efter extrempunkten då växer funktionen och då antar derivatan positiva värden. Så då kommer derivatans graf att befinna sig över x-axeln. Och efter den sista extrempunkten här där derivatan var 0 då avtar funktionen, derivatan antar negativa värden och då befinner sig derivatans kurva under x-axeln. Och eftersom jag då visste att detta var en tredjegradsfunktion då vet jag ju att derivatans kurva ska vara en andragradsfunktion. Och då kan bara den andragradsfunktionen få den här grundformen. Däremot kan jag inte säga om den kanske hade varit smalare och brantare eller om den hade varit flackare och vidare. Jag vet bara säkert att derivatan antar negativa värden innan, positiva värden mellan och negativa värden sen igen. Då ska vi se om vi kan gå på andra hållet och det får vi göra i nästa film.